1, 2, 3, ja. Ta detta kors när ni far åt galet håll. Han gör bäst i att stanna hos oss. Korset skyddar er från våg. Det var i ett varmt sovata. Ungers blir till andra i Sakura. Här finns mycket som får det gå bra. Bara vi stannar så tyst ikväll. Och kom från upp. Det var i ett varmt sovata. Ungers blir till andra i Sakura. Här finns mycket som får er må bra. Bara vi stannar så tyst ikväll. Och kom från upp. Armageddon bara för en natt. Och kom höjden och tillbaks till stan igen. Nattlivet är bra i Kolosvar. Bäst i Transylvanien och Sankt Georgs afton. Ha, 1, 2, 18, 13. Ha, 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 allihopa The best choice. Even the cameraman wants it. Ta den då. Take a
Mina herrar, gentlemän, den förre föreläsaren uppmanar med en hälsning att nästa veckas labb blir på elektrisk induktion. Professor Becquerel har fått en plötslig infektion, men nu får vi en chans att se blodet och dess hemlighet med Abraham van Helsing. Talar om här är vår källa till liv. Det är läran om blodet och dess anomalier. Blodkroppen är en förunderlig cell. Låt mig demonstrera min gäst här ikväll. Vampyrfladdermusen måste flyga omkring och äta 10 gånger vikten i rent blod varje dygn. Annars dör dess blodkroppar för dess hemoglobin måste matas med näring så krävande rött som ett bi kräver nektar och en vaj kräver kött. Civilisation, den vill tvätta ren oss från sjukdomar som Gud har gett sitt namn. Veneriska besvär är skänkt från Venus. Vårt blod är mer än ögat ser. Vår civilisation, den bär sina omen. Vår civilisation gav ett blod på sitt. Vår sexualitet och kristendomen går hand i hand skilda åt. Auditoria i London, i Melbourne, i New York och här i Amsterdam står våran tids pionjärer. Låter morgondagens ljus sippra fram. Vi fann elektriciteten. Den vägar oss i ett skyddsmagnetism. Se radioaktiviteten. En kraft som verkligen kan ge kataklysm.